Ты Пифагор Куца. Play again. Då tar du där nere längst till höger. Där borta. Rikta den emot TV:n istället för att rikta den ut i periferin. Där ja. Ha? Kan inte bli så där arg som du blir. Man ser så förbannad ut av att spela. You lose. Ja, men titta inte på mig!